Denke, es geht auch darum, so wo ihr auch noch habt. Mit sich verdient das Interesse an der Sicherheit. Ihr auch so wo du siehst, so in einem Kamelas. Just nu är det ett skattegrann att man inte kommer musik för att det är en avsikt för att det är. Och jag hoppas att man kan ha sin musik där. En sista sväng och så kan vi gå bort till växthuset så bjuder jag på fika. Ja. Så tre börjar gå här. Det kan vi väl laga om och ta en fika där borta. Ja. Ja. Pia, nu ska vi gå.